minne av en kärlighetsbudskap som är ju det allra viktigaste innan på det tredje testamentet. Och kärlighet kan ju betyda så många ting. Om man kan säga att Martinus utvidgar kärlighetsbegreppet till att omfatta mer än kun kärlighet mellan människor. Kärlighet i alla hänseenden. Så man kan säga att han utvidgar Kristus kärlighetsbudskap till att omfatta alla situationer i livet. Så icke kun mellan människor, men det är också meningen att det samfund som vi lever i ska representera det kristna kärlighetsbudskapet. Det samfund som vi lever i. Det ska organiseras på en måde så att det är kärligt och så alla får ett gott materiellt liv. Då kan man synas det att det materiella inte är det väsentliga och viktiga. Men det är självfallet inte viktigare än många andra ting. Men om man har det gott materiellt så har man bättre förutsättningar för att utveckla det andliga ämnet. Och det är inte någon mening med att det ska finnas klassforskel och att det ska finnas rika människor och fattiga människor och så vidare. Det har inte med kärlighet att göra. Så vi är på väg mot ett jordiskt paradis i verkligheten. Själv om det tar ett stycke tid. I följe Bibeln så talar det ju Jesus Kristus om ett framtida himmelrike på jorden. Och så kan man spöra sig vad han menar med det. Och då tänker man att de verkligt troende, dogmatiskt troende kristna tror ju att vi kan aldrig någonsin skapa någon orden i världen. Det kan aldrig någonsin bli någon paradis. Men Gud ska komma och ge oss ett paradis, alltså det kommer från himmelen på någon mystisk måde. För det att det kan människorna inte klara, men det kan Gud klara. Men det är ju kun för det som är utvalgt, inte för det förtappte människorna. Så det är ju på den måde som de troende kristna har föreställt sig det kommande riket. Men så har vi innanför politiken så prövar man att utveckla samfundet. Men det är ju baserat på materialistiska värderingar. Så Martinus beskriver ju att politiken i verkligheten är omvandlad religiositet. Och det är klart att det är ju gott för det att det är ju inte meningen man ska tala, alltså man ska tänka sig i himmelen som något som vi förtjänar att komma till en gång, men det här jordiska liv, det är liksom det är syndens städ och det kan man inte göra som man vill. Men det står ju också att Kristus säger något i stil med det drejer sig inte om att råbe Herre, Herre, men det är att manifestera det här himmelriket. Alltså att ta det ner i praxis. Och på den måden så är det ju gott med den materialistiska politiken själv om de har inte riktigt klart på sig vilken väg man ska gå för att skriva ett fullkommen människorike. För man är ju inte engang enig om att alla ska ha det rike så gott i livet. Alltså man accepterar klassforskel. Och så länge man accepterar klassforskel så kan ju det inte bli någon riktig himmelrike, kan man säga. Men det är ju de praktiska besträvelsen som är det viktiga. Det nyttar ju inte någonting att man ber till Gud om att det ska komma några rike och så gör man så är man passiv. Men det sker ju genom människorna.
Att samfundet omdannes. Därmed är det inte sagt att alla ska engagera sig i politik. Det är inte det på den måde jag menar. Men, vi ska kika lite vad det är för krafter och energier som finns i samfundet. Och det stammar ju allesammans för dyreriet. Vi har ju en dyrisk sida i oss. Det är vår biologi är dyrisk. Men så har vi också en mänsklig sida. Och det är ju det födelsemässiga och intelligensmässiga som gör att vi är annorledes än dyren i ren kultur. Men i dyreriet så prövar man att överleva. Man har strategier för att överleva som bygger på den starkes rätt. Och det finns rester av dessa tendenser i det moderna samfundet. Och man kan säga att det är de rester som bromsar utvecklingen av en värld som är betydligt humanare. Ifölje Martinus så finns ju det allerede nå tillsträckligt med resurser så att man ville kunna skapa ett jordiskt paradis allereden nå. Men vad är det så som manglar? Ja, det är ju för det första viljan och det är också administrationen. Både man ska fördela goderna till alla människor så att alla kan få del av de resurser som finns på jorden. Men sådana är det ju inte nog, men det är ju det starka som tar det hela och som monopoliserar resurserna. Vi ser ju en utveckling från dyreriet till människoriet. Och dyren, det har jag sagt tidigare, det bär loven i sitt hjärta. Men den loven som finns i dyreriet är den starkes rätt över den svage. Alltså den som är stark har rätt att bestämma över den svage. I det jordiska samfundet så existerar loven i form av ett fälles rättsväsende. Ser man rättsväsende på danska? Ja. Så vi har ju lov och rätt som ska bremsa de dyriska instinkter. Men den loven är ju inte tillräckligt fullkommen för helt att bremsa de här dyriska resten. För det finns ju dyriska tendenser innan på rättsväsendet också. Ja, så i det färdigutvecklade människoriet så bär individerna att loven i sitt hjärta. Och loven i det riktiga människoriet, det är ju kärlighet mellan alla levande väsen. Så det är dit här vi ska komma. Så det finns några fälles mellan dyreriet, att man bär loven i sitt hjärta, och det riktiga människoriet, var man bär loven i sitt hjärta. Men forskaren är det att i dyreriet är det egoismen. Och i det riktiga människoriet så är det allkärligheten. Så det är ju diametralt motsatta tendenser. Martinus beskriver ju att all privat egendom i verkligheten är något som man har monopoliserat och är ett principiellt sätt, alltså ett resultat av det som man har erövrat tidigare på alla nivåer. Det gäller också nationerna och dess gränser. Varför har alla nationer de gränser som de har? Det är allsammans ett resultat av krig och erövring. Och det gäller också mitt land, Sverige, som vi har ju stjålit stycken från Danmark. Men det är ju också förenat, som man tänker, att på den tiden så byggde man nationerna, alltså man sejlade med skip över haven. Och så var ju det inget så märkligt att det östliga del av Danmark, som nog tillhör Sverige, alltså man sejlade däremellan. Det var heller inget så märkligt att Sverige
erövrade delar av Finland. Så Finland kommer att tillhöra Sverige många, många hundra år. För det att man sejlar ju tvärs över. Men i det så är ju inte den hovedsägliga kommunikation skrev ju inte att man sejlar på hävet. Alltså man kan ju bevega sig fortare på land. Och därför blir det mer praktiskt geografiskt sett som gränserna är i det. Men man ser ju också i vissa länder i Afrika och annat som har varit kolonier att man har alltså tegnat gränserna efter en linjär och inte tänkt på att det bor forskjellige folkgrupper och så blir det konflikter mellan det. Det finns ju inte någon land som är etniskt rent, alltså vad det kommer på ett folkslag. Så det ska man huska på att det är ju inte så att man kan få alla ens i ett land. Nu finns ju i mitt land nationalister och de menar att man ska bevara det svenska. Men vad är det svenska? Det har aldrig någonsin varit någon som man kan kalla svensk. Det har kommit alla möjliga inbyggare från olika länder som har blivit landet av. Det som tror att Karl den 12 var en hjälte krigskonge där, men han tog en massa ting från Turkiet på den tiden och alla det som man nog betraktade som svenska traditioner, det stammar alltså från Turkiet. Och i hären, alltså de hade ju en här, det var ju ett yrke, alltså det var ju, man var ju anställd som krigare. Och det var lige med vilken här det var ju en mål att tjäna pengar på, eller tjäna sitt levebröd. Så. Och där fanns alltså alla möjliga nationaliteter i den svenska hären. Så om det bara betalade det så kommer man kriga. Så det är alltså den här övergången som vi upplever mellan egoism och självuppehållelsens drift till det att man vill tjäna sina medmänniskor på en osjälvisk måde. Det är mer dramatiskt. För det är ju lite motsatt. Så det tar ju ett stycke tid. Det kan inte gå över en natt. Och det präger hela samfundsutvecklingen med alla dess kriser och konflikter. Så allt det motsättningar som finns i samfundet, det är ju för det att det är en kamp mellan egoism och nästekärlek. I det egentliga teoriet är det alltså makten som avgör vad som är rätt. Makten bestämmer det som ska vara det man ska rätta sig efter. Men i det fullkomna mänskeriet är makten, den är underställd rättfärdigheten. Och vad är så rättfärdighet? Ja, det ska ju avgöras genom att man gör en åsvetenskaplig analys i alla hänseende. En logisk analys. Så att alla är eniga om vad det är som är rättfärdighet. För man det är liksom med kärlighet, man säger att alla är eniga om att vi ska ha mer kärlighet, men så menar man helt forskjellige ting. Så man måste ju tänka lite hur man definierar ordet. Och på samma måde så är det med rättfärdighet. Det måste man alltså definiera. Vad menar man med rättfärdighet? Och då har vi ju denna symbolen som visar på att det finns ju i kosmiskt sett rättfärdighet överallt i världsalltet. Denna symbolen heter ju evighetslivet. Och den visar ju hur vi skäver vår skäbne. Alltså vi sänder ut energier. Allt vad vi tänker, allt vad vi handlar, allt vad vi gör går i kretslöp som kommer tillbaka till oss sen. Och där finns större kretslöp och mindre kretslöp.
Det store kretsløpet tar lengre tid innan det kommer tilbake, men alt kommer tilbake. Så det er noen ting kommer tilbake umiddelbart innenfor et og samme liv. Men noen handlinger og tanker de kommer tilbake senere, i påskrivet senere liv eller senere inkarnasjon. Men nå er det ikke kun de slemme ting. Det her er også de gode ting. Vi gjør jo ikke kun ondskapsfulle ting. Vi kan jo også være kærlige, og vi kan være søde mot hverandre, og det kommer også tilbake. Så det her violette farven betyder jo prinsippet at alt det vi sa nå, det kommer tilbake i form av vår skæbne. Vi skæver selv vår skæbne. Violette farven betyder at det er alle slags tanker, alle slags handlinger. Det er ikke noe spesielt. Symbolen sier ikke at det er kun de ondskapsfulle tingene, eller de slemme tingene, eller at det er de gode tingene, det er alt. Vi kan overhovedet ikke oppleve livet om det ikke er for det at vi selv sender ut energier som kommer tilbake. Det er sånn som vi opplever livet, så det jeg gjør nå er en investering i min fremtid. Og det jeg opplever nå, det er det som jeg selv har sendt ut i fortid. Så det er en absolut rettferdighet, så man kan ikke oppleve noe som helst som kommer orettferdigt inn i min skæbne. Om det er noen som er obehagelig mot meg, eller om jeg blir rammet av det ene eller det andre, så er det ikke noen annens skyld. For det er kun godommens redskaper som kommer og utløser min skæbne som jeg har selv sendt ut. Og det er klart at de mennesker som kommer med obehagelige skæbne til meg, de kommer jo selv at oppleve obehagelige virkninger, for de sender jo også ut energier. Men det er jo ikke noen ting som det er jo noe mellom dem og forsynet. Martinus, han hadde jo lignelse noen gang, så det er jo ikke særlig fornuftig at man blir vred på postbordet, for han kommer med regninger som han selv har kjøpt. Så i virkeligheten er det ikke de andre som har skyld. Det er jeg selv som har sendt ut energi. Det er altså en sånn hårfin rettferdighet i tilværelsen, at det kan ikke falle et støvnord tilfellig til meg. Det finnes slett ikke noen tilfelligheter. Så hver eneste ting som vi opplever har vi skapt selv. Da kan man si at ja, da finnes det jo rettferdighet. Hvorfor skal vi så skæve? Skal vi prøve å forbedre samfunnet? Det blir jo rettferdig alligevel. Nei, men det er jo det at vi skal jo skæve et himmelrige på jorden. Vi skal selv bygge opp et rige, og det er jo også en del av vår skæbne at vi kan bygge opp et paradis på jorden hvor mennesker kan leve. Det er jo ikke meningen at det hele tiden skal automatisk skal menneskene få sin skæbne. For da blir det som i Indien at man sier at ja, om du oppfører pent, så måske så føder du en høyere kast i den neste inkarnasjonen. Ikke på den måten det skal få. Vi skal organisere samfunnet så at alle opplever et godt liv. Så kosmisk sett eksisterer ikke noen orettferdighet. Ingen kan lide orett, og ingen kan gjøre orett. Men vår oppgave det er å skabe altså et rettferdig samfunn basert på osjelvisk kjærlighet. Kjærlighetens politikk, og det er politikk i største bemerkelse, har som mål at avskaffe alle klasseforskjeller. Men man må jo ta hensyn til åndsforskjell mellom mennesker, så at et hvert individ kommer på sin rette plass, eller rette hylle, som Martinus
uttrycket? Det är ju inte sådan att vi har den samma talenter, men alla har forskjellige talenter. Och det är ju gott egentligen för på den både kan man tillgodose allt det som vi har behov för när vi bygger ett samfund. Om alla kunde en ting så kommer man inte att organisera i det fält där det inte fanns människor som hade talenter på andra fält. Men tacket vare det att vi kan få skälliga ting så kan vi samarbeta. Så vi alla lär elever på det vi har vår specialitet. Och det är inte något att man ska få häva sig eller med ydmykhet. Alltså ydmykhet betyder kun att man har en skillnad som man kan avgöra var man har sina talenter och var man inte har sina talenter. Alla kan ju inte i samma ögonblick kunna det samma. Men vi vill ju allesammans utveckla genialitet på alla möjliga områden. Så, men det har inte något med det att göra att man ska avskaffa klassforskel. För klassforskel, det är ju inte sådant att du har den specialiteten så du tillhör den klassen. Eller du har den specialiteten så du tillhör en annan klass. Det ska inte finnas någon materiell klassforskel. Det finns inte någon grund, det finns inte någon videnskaplig logisk grund för att människor ska ha forskjellige levestandard. Men däremot är det viktigt att samfundet organiserar det på sådant att alla kommer på den plats var man har utvecklat talenterna. Så om man erkänner att alla människor, om man är enig om att alla människor har det samma värde, så borde det logiskt sett innebär att man också erkänner alla individers absolut lika rätt till precis detsamma välfärd, alltså detsamma levestandard. Men de flesta människor säger ju det att jag är helt enig med dig, alla människor har detsamma värde. Men man accepterar alligevel att människor har forskjellige levestandard. Hvordan kan det vara? Ja, så ser man, ja men människor är inte lige, det finns människor är forskjellige. Men det är dock någon grund till att det ska finnas rige och fattiga människor. Och att någon ska ha en mer hög lön och andra ska ha en lägre lön för sitt arbete. Men det är klart. Att alla individer har samma värde betyder inte att alla befinner sig samtidigt på den samma humana utvecklingsnivå. Och det här är ju kontroversiellt för man kan liksom inte få, man kan inte lösa den här ekvationen i tanken. För man tänker om människor inte har den samma utvecklingsnivå så kan de inte ha samma värde. Men om man nu tänker på ett lille barn har ju precis detsamma värde som en vuxen människa, men det lille barnet kan inte detsamma ting som en vuxen människa. Men det har inte mindre värde för det. För det vet ju alla att det lille barn en gång blir vuxen. Så den, också den mentala åldern eller utvecklingsnivån, det har inte något med att göra att man har mindre värde. Så det existerar alltså åldersforskel mellan människor. Och det ger också en förklaring på att människor har forskjellige värmål och egenskaper. Människor, det handlar inte på den samma mål. Det kan man se i världen. Men hur ska man avgöra det? Ja, det ser man. Det är människor som handlar och tänker humant. Och så det är människor som handlar och tänker primitivt. Det kan man bäst se om man kikar ut i världen och lyssnar till nyheterna eller ser på fjärrsyn så ser man vad det sker och vad i världen. Då ser man att det finns forskjellige värderingar och alltså traditioner. Man ser att det finns människor som är mer primitiva och
voldelige, och så finns det humana människor. Och det finns i alla länder, självfølgelig, men det finns ju länder där det finns fler primitiva människor och länder där det finns fler humana människor. Men detta har logiskt sett inte någonting som kan motivera en olig fördelning av levestandard mellan människor. Alla har rätt till den samma materiella levestandard. Och många av den här kriminalitet och primitiva tendenser, det stimuleras ju är att man känner att man är orättfärdigt behandlad. Att man har inte samma möjlighet som andra människor. Man är missunnelig på de människor som har det gott, om man inte har det gott själv. Och det kan ju så stimulera de primitiva tendenser. Så med en mer lika fördelning av resurserna så betyder det att kriminaliteten till en viss grad också minskar. Om vi nu kliar lite grann på det här med det sociala samspel. Alltså det är ju många människor som menar det. Det är inte någon som ska komma och blanda sig i mitt liv. Jag har då rätt till att leva som jag vill. Och man vill inte ha någon statsmakt. Man vill inte att det ska finnas någon stat. Man vill, jag har byggt upp det här med mina egna händer. Och jag ska ha frihet. Och det är inte någon som ska blanda sig. Det är ju lite cowboy-mentaliteten. Och det går ju bort så länge man lever någonstans på landet var man nästan inte har någon näboer eller någon, men en väg kan alltså klara sig själv och dyrka sina grönsäger och sitt kull och vad det nu är. Men nu är det att de här cowboys som var innebyggare i USA för exempel, de måste ju först driva väck alla indianer som hade levt där tidigare. Så de var ju inte helt alene. Men de syntes ju det att det lever mig med dem. Jag tar kon och bestämmer att det här stycket mark, det är mitt. Och här ska jag leva. Och det ska inte någon blanda sig i det. Det ska inte vara någon sted. Så då förstår vi lite varför det isär i sådana länder, men också i andra länder. Men så länder som USA, varför man inte, många människor, de kan inte lide städten. Det är alltså en cowboy-mentalitet. Och man ska också ha skudvåpen. Men om vi nu lever i samfund, som vi ser här, så är man nödt till att organisera samfundet. Man är inte alene, man lever inte alene. Man lever samman med andra människor. Och då måste det finnas en organisation, en struktur, som kan hålla ordning och som kan se till att alla människor får det som de behöver. Ja, om vi kikar lite tillbaka igen så fanns det ju en tid då det slett inte fanns någon rättsväsen. Alltså människor de levde rätt på egen hand. Så de prövade ju att om det var något så hämnade de sig själv. Och man kunde dräpa innan, man kunde stjäla. Vi känner ju vikingarna. Vikingarna har ju funnits i Danmark och det har funnits i Sverige. Så där. Och man sporde ju inte, alltså man sejlade till England för exempel. Och Skottland och Irland och så där, så stjålde man allt vad man syntes att man hade bruk på. Så det är klart att det var ju en kaotisk tillvärelse. Det var inte så gott. Och då, efterhand, så har ju människorna begynt att längas efter en tryggare tillvärelse. Var det var en order, var man inte behövde frykta för att man skulle bli hämnad, att man skulle bli mördad, dräpt eller att man skulle bli bestulen. Det finns ju länder där människor går omkring med angst. Det har varit en kultur, för exempel i Albanien och där var det fanns blodshämnd
Så där fanns alltså människor som stod på tå och blev dräpt på det man skulle hämnas och som hade skett i fortid. Så människorna begynte ju länges efter någon orden, en trygghet. Och det skedde ju allereden på Moselovens tid. Så det där med tio Guds bord kan man säga, det var första gången som man begynte att få ett rättsväsen. Alltså man kan säga att det var samfundets födelse. Och då blev det förbott för den enkelte människan att hämna sig. Så det var alltså, hämnen skulle vara opersonlig. Men man straffade ju människor i livet, det var ju straff. Men det var öje för öje, tand för tand, men det skulle man inte straffa personligt. Det var alltså samfundet eller den folkgruppen som skulle bestyra det här. Och det blev förbott att stjäla och allt gick henne i det här tio Guds bord. Så det var alltså ett kim till rättsväsendet. Men samtidigt så var ju det egendomsrätten, den befästes och beskyddes. Varför det? Ja, det är klart att om man nu bodde i ett hus eller var man bodde så ville ju man kunna vidare att man kunde bli ved och bo i det huset. Så att det inte kom någon som säger, nu ska vi bo där. Så det man hade, det blev försvarat. Och det var ju praktiskt. Men för det att man så hade det egendomsrätten, det bärmer i sin tur varje förrättningsprincipet. Och förrättningsprincipet, det är alltså en utvecklingsmässig mellantrinn mellan ovent barbari och verklig mänsklig kultur. För så kunde man alltså stjäla i en organiserad form genom byteshandel. Alltså den kosmiska förrättningsprincipen, så är ju det lie värdi för lie värdi, så det är inget något problem. Men om man skaffar sig mer värdi för mindre värdi, så är det ju verkligen att man stjäler. Man stjäler det man inte har rätt till. Så igen är ju gott att vi har i vår samfund efterspörsel och tillgång. Och det är ju verkligen en avpressning, pengaravpressningssystem. Så man prövar att få, enten är ju det säljarens marked eller köparens marked. Så den som vinner, det är ju den baserat på efterspörsel och tillgång. Men det är ju, och därför ser vi också att på börsen överallt i världen så ser man att priserna, det går upp och det går ner beroende på vad många pengar man kan tjäna på tingen. Det är det som bestämmer. Jag märker ju det särskilt med den svenska pengarna. För den danska kronan, den har ju stigit i värde, så det har blivit många dyrt. Men det är ju för det att de köper och säljer pengar. Så man ser ju att det finns ett behov för en överordnad organisation. Och att det finns ett behov för en statsmakt som kan föras. Och samtidigt är ju det så att när individerna utvecklas, så sätter de spörsmålstegn på auktoriteterna. Vi har ju ständigt auktoriteter, men respekten den blir försvagad efterhand. Så man byter ut auktoriteter. Förr var ju det präster och päver och det som man såg upp till. Men människor har ju inte respekt för präster och päver längre. Och det är också det att man har upplevt orättfärdighet, så att en materiell olikhet och fattigdom, det skriver ju missförnöjelse.
och har lett fram till revolutioner och uppror. Om man får det tillräckligt dåligt så går man upprör. Och i Kenya, den största revolutionen av alla i historien, det är ju den franska revolutionen. 1789 var det. Och på den tiden, på 1700-talet, så var det också videnskapen som föddes på allvar. Att människor begynte att tänka mer självständigt. Och den franska revolutionen, den hade ju en slogan, en devis. Man säger frihet, lihet och broderskap. Nå, det här broderskap, det säger man, det gällde ju isär männen, men i det kan vi ju gott säga syskonskap. För det har ju inte med man och kvinna att göra. Eller allkärlighet. I verkligheten är syskonskap, det är ju allkärlighet. Men hvordan kan det vara, för att frihet kan ju kunna existera om det är allkärlighet. Om det inte är kärlighet, om det är orättfärdighet, så är det inte någon frihet för den som är orättfärdig behandlad. Och det är ju inte någon allkärlighet och det är ju inte någon lihet. Så allt det här hänger samman. Man kan inte skriva frihet om man inte har lihet. Och man kan inte ha lihet om det inte är baserat på allkärlighet. Men det är alltså, man prövar ju att förbättra samfundet. Nu är vi trötta på det här med kungarna som dikterar och styr det hela. Men så dräper man kungarna. Det visar ju att samfundet kan inte förändras annat än inifrån människorna själv. Det hjälper inte med revolution. För vi vet ju gott hur det gick. Och man kan väl säga det att det är klart att det är lite annorlunda nu, men det är ju långt från målet med frihet, lihet och syskonskap. Ja, den fullkomna kosmiska förrättningsprincipen, det är alltså livvärdi för livvärdi. Jag är inte någon bonde, jag vet inte något om lantbro, men man kunde tänka sig ett exempel med. Om jag har en säck kartoffler och någon har en säck med vete, så måske, det kan vara helt paket, men måske har det samma värde. Så jag byter en säck kartoffler mot en säck vete. Men så är det något år, och det är mangel på kartoffler, så säger den som har kartoffler att jag må ha två säckar med vete på en säck kartoffler. Så höjer man prisen. Eller omvänt, så är det mangel på vete. Så ser man att du må ge mig två säckar kartoffler för en säck vete. Och det är ju en avpressning på det man tar så mycket som man kan. Så någon gör en förtjänst och någon gör en täber. Alltså. Det är den ofullkomna förrättningsprincipen, där man prövar att få störst möjlig värde på minst möjlig värde. Och det beskriver Martinus, den enaste värde som existerar är arbets. Det är arbete som man har ydet. Så det är en arbetsfri förtjänst. Man har inte arbetat för att få ditt pengar eller få ditt värde. Och så har vi det i samfundet att det är baserat på konkurrens och monopolisering. Och i verkligheten så är vi ju arbetsslaver. Vi arbetar ju för det att vi ska få någon med och få det som vi behöver i livet. Vi är nöjda till alltså att arbeta så många timmar varje år. Så det är hela tiden en kamp mellan fällesintressen och privatintressen. Mellan statsmakten och pengemakten. Det är alltså en kamp mellan rätten och makten. Men rätten ska ju bestämma över makten och inte makten över rätten. Så Martinus förklarar att allting får sitt värde alene genom individernas produktiva insats. Och det gäller ju varor och tjänster. Och konsekvensen är det att man tillskansar sig någonting
alltså med arbetsfri gevinst så blir det inflation. För det är om inte det tillsvarar den arbetsinsats man har gjort så är det kun luft. Det finns ju exempel på det. Vi hade ju kungar i Sverige och det finns ju andra ställen också. När det var mangel på, man hade inte pengar nog till att betala soldaterna i krig, ja, så tryckte man mer pengar. Men vad ska det så? Ja, pengarnas värde fallit ner. Så det hjälper ju inte att man trycker mer pengar. Värdet finns ju inte i pengarna. Det finns kun i det arbete som, alltså det sammantaget arbete som människorna har gjort. Och om någon så tjänar pengar, orden att arbeta, så betyder det att man stjäler det arbete som någon annan individ har gjort. Det är alltså att man stjäler. Och så är ju det samfundet som vi har nu, så är ju det att man i naturen så har ju människan varit van till att man tar direkt det man har bo på för naturen. De naturmänniskorna som lever i åskogen, för exempel, det finns ju inte så många ändå i det, men de spör ju inte om den frukten på det trädet, vem det tillhör eller någon. Alltså man samlar ju in, man jäger det dyr som man ska ha och spisa, och man har de planter och frukter som man har bott på. Man spör inte någon, för det är någon som äger det i naturstället. Men så kommer man in i ett samfund där allt är monopoliserat, och då är man nöjd till att erövra för dem som har. Så är det inte längre fritt. För det är mindre frukt och det är mindre grönsäger, så du kan inte komma in och ta det. Och det är klart att om man nu har dyrkat grönsäger, eller om man nu har ett hus eller sådär, så ska man helst vila att man kan behålla det och följa trygghet. Så det är genom privat ägendom. Men i framtiden så finns det mycket bättre mål, för det är att man får fri tillgång till allt det man har behov för, utan att man behöver äga det. Alla människor får fri tillgång till det de har behov för. Det är inte någon revolution och inte några politiska partier som kan förändra det förhåll som vi har i världen. Allt är ett spörsmål om utveckling. Så det hjälper inte om man tror att man kan göra en revolution eller det är någon politiska parti som kan förändra. Vi kan konstatera att dagens politik, den är underställd gevinstintresse. Men egentligen kan man tänka att om det var sådan att det företagande, det firma, alltså aktiebolag och allt. Om det inte hade något vinstintresse, så teoretiskt sett, då kan ju det producera varor och tjänster mycket billigare. Så det att vi ska ha vinst betyder att allt blir dyrare för alla människor. Men om man tänker att det ska kun gå runt, ska kun bli livigt, så blir ju allt billigare. Och så kan man spöra sig, varför genomskådar människor inte det här orättfärdigheten? Det är ju för att man behöver göra självupplevda erfaringar, så att man kan uppleva dagsbevisst det verkliga förhållet. Ja, vi ska kika lite på det där med marktekonomi, som är deras välsignelse, tror man. Vi har ju fördelar och nackdelar. Vi har ju fördelen där att det betyder frihet för den enkelte individens kreativitet. Alltså man kan sätta ting i gang. Och det är ju omärkligt. Men där finns ju också en baksida. Det är ju att denna framgång och följelse av frihet, den är ju betingad
av ämnen till att konkurrera med andra människor som också prövar att vara kreativ. Och konkurrens, det är ju en kamp om den som bäst, den som kan vinna market. Det kan också vara att människors privata initiativ har betytt kolossalt mycket för välstånd och för den kulturella utvecklingen. Och det är ju också helt sant. Men nackdelen är ju att den här välfärd och levestandard, den är olikfördelad. Det är alla som får det gott. Man menar att om de flesta människor får ett någorlunda gott liv, så accepteras rikedom för ett fåtal människor. Alltså för direktörer och för de som vd och så vidare. Men den övriga befolkningen, den vill ju också ha den samma privilegier som vi som har rikedom. Varför ska de ha rikedom och alla de andra ska inte ha det? Om några människor blir tillåt att bli rike, så kommer det allmän människors levestandard att öka på lång sikt, kan man säga. Men alltså det vill säga att det kommer ju, det är liksom brödkrummorna från det rikes bord vi välter ner till, så att några kan få några brödkrummor från det rikes bord. Men det är klassforskare som är det pris som man måste betala. Alltså att det är någon som har det riktigt gott och någon som har det mindre gott. De som har ekonomiska medel, de kan ju sätta igång verksamheter som skäver arbetstillfällen, alltså arbete. Ja, och här skriver Martinus, och det står ju på svensk, så jag prövar att översätta det till dansk igen, men det kommer ju från dansk, så det blir måske inte helt detsamma. Men Martinus skriver alltså i Livets bok 1, stycke 6 och halvfjärs, att nu kan man här invända att den är privatformue eventuellt kommer att ge bröd och arbete till flera av sina medmänniskor. Men formuseigners givande bröd och arbete till andra människor är således inte gratis, men det kostar samfundet enorma summor. Och resultatet blir, som vi senare ska få se, mangel på existensmedel. Allt det som ifölje exemplet, han har ett exempel, men det kommer jag in på det, som kommer in som överskudd och existerar som privatformue, är alltså detsamma som gratifikationer som samfundet har mått bevilja formuseigner för att dess medlemmar, de ansatte, ska få lov till att förtjäna några få av de viktigaste förnödenheterna för livets uppehälle. Och det är klart att på den tiden hvor Martinus levde var ju det extra tydligt. Det har ju blivit lite mer kamouflerat i det. Och människor är måske inte helt fullt så fattiga i våres del av världen som det var på den tiden. Ja, vi har ju det där, vad heter det på dansk, näringslivet? Erhvervslivet. Ja. Det består av två komponenter. Man ska ju ha en finansiering. Man kan ju inte starta en verksamhet om man inte har något att betala, pengar att betala. Och det får ju man, kan man få på forskjellige mål. Genom att man lånar från en bank. Man kan starta aktiesällskap. Och man kan få låna pengar från stat. Det sista är ju det allra bästa. För om man nu tänker att alla som vill starta en verksamhet kunde alltså ansöka till staten att jag vill starta en verksamhet. Ja, vi finansierar verksamheten. Du kommer igång. Du blir lönet.
Men all gevinst, det ska vi ha tillbaka. Och städerna är ju en person. Det ska fördelas till borgarna som lever i nationen. Så här har vi en lösning. Istället för aktiebolag eller aktiesällskap, var medlemmarna ska bestämma verksamheten utifrån på vilken måde de kan tjäna pengar, så styr ju det i verkligheten verksamheten. Vi har alltså finansiering, så har vi själva den praktiska kärnverksamheten, det som det drejer sig om. Och de människor som idag har det här företagande, de är ju kompetenta i många tillfällen och de har erfarenhet. Så det behöver inte bli så att nu ska människor som inte är kompetenta ska överta kreativiteten eller styrningen. Det är ju de människor som är bäst ägnade till det. Det är ju bara det att de nöjer sig inte och får ett gott liv. De ska alltså samla en rikedom, många är. Så att det kommer ju så privata gevinstintressen och förväntningar som kommer att påverka verksamhetens rättning inom företagen. Och det finns ju olika motiv till att man startar upp något. Det kan vara en individ som verkligen bränner för sin idé. Och det ska ju man uppmuntra om det är något som gagnar samfundet. Man önskar måske också att få ett gott liv för sig själv och sin familj. Och det är inte något gällt med det. Det önskar ju alla. Ska alla hem. Man önskar måske att följa en frihet att organisera sin verksamhet efter eget skum. Så att det inte är någon annan som ska blanda sig. Att jag har den friheten att jag kan organisera det som jag själv önskar. Men så kan det vara också att man följer inspiration i själv den här kampmomentet, konkurrensen i gevinstjakt. Och det är verkligen samma princip som när man håller på sitt fotbollsteam och fotbollslandskamp och sånt där. Alltså man nyrer av att konkurrera. Det är verkligen ett förtynnat krig. Så det har ju vi samfundet, det bygger på konkurrens. Och så kan det vara att man önskar att bli rik. Man önskar att få det mycket bättre än alla andra. Man samlar på en rido. Och vi vet ju att de företagen som verkligen har lyckats, de har ju kunnat samla måske miljarder av kronor eller dollar eller vad det nu är. Ja, så vi ska ju komma till en helt ny måde som är lösningen, som bygger på allkärlighet och på solidaritet mellan människor. Och förutsättningen är alltså att man är enig om att alla människor som kommer och föds till denna världen, vi har absolut den samma rätt till ett liv i materiellt och åndelig välfärd, i absolut likhet med alla andra. Att man är enig om detta. Och att alla jordens naturtillgångar och gode och råstoffer, det tillhör alltså mänskligheten i fälleske. Man kan inte säga att det är min skog, det är min kol, det är min olja, det är mitt guld, för det ligger på min mark. Det tillhör hela mänskligheten. För det är inte någon som har betalt någon som helst på de naturtillgångar som existerar. Så man kan inte försvara monopolisering av egendom och en humanvetenskaplig synsvinkel. Alla har den lige rätt till materiell välfärd och jordens tillgångar och rikedom. Så det blir nödvändigt med en ny fördelningspolitik. Ja, vi ser, alltså nu är detta måske inte ett helt gott exempel, men här ser vi att det finns slumkvarter i världen där människor lever i fattigdom. Och vi kan också konstatera att förr i tiden så var det heller inte så gott.
Man överlevde, men man måste ju kämpa. Så vi har ju haft fattigdom också i vår del av världen. Nu är detta måske inte det allra mest moderna kucken, men det är i hvert fall, det är i hvert fall betydligt smukare än, det förhåll som de andra fick leva i. Så vi har ett behov av en verklig vetenskaplig analys när vi ska bygga upp ett samfund. Så humanistisk vetenskap må göra sin intrång själv i politik och ekonomi och i erhvervsliv. Och här är det alltså att man ska tälla antalet individer på jorden. Det är så man begynner. Och hur många som kan arbeta i någon form och hur många de kan arbeta. Så gör man en kalkyl, vi har computers i det. Så fastställer man en normal materiell levestandard på ett väldigt individ på vetenskaplig mål. Alltså detta ska alla ha rätt till. Och så vad det ska inkludera när det gäller bekvämligheten på det enkelte människan. Sådan har vi det i Sverige, för exempel lägenheter. Det ska vara ostyrt, men det ska finnas en komfort. Och det ska ju finnas köleskräp och frys, och det ska finnas värme, och det ska finnas kallt och varmt vatten och så vidare, och man ska kunna vaska sina torg och så vidare. Det är alltså en fastställt levestandard. Man kan ju inte bygga nya hus med lägenheter som inte har den här levestandarden. Och på samma mål kan man alltså fastställa en levestandard i alla hänseende, vad det innefattar. Så här vill jag ju stoppa detta föredrag, men det kommer en fortsättning. Vad jag ska redogöra för hur man löser det som vi upplever i det i samhället. Och nu har jag talat om den globala ekonomiska politik sådan den ser ut i det. Och jag har antytt en lösning på det. Men det kommer alltså fortsättningen på detta föredrag som är lite omfattande. Det kommer på lördag morgon för den som är intresserad. Det är klockan 9 kommer alltså lösningen.